Ja, det är så här att när man åker med rosa bussarna så en del av idén är att vi lagar vissa måltider själva. Det går till på lite olika vis. Nu för tillfället befinner vi oss i Bolivia på ganska hög höjd. Så vi, för dagen så lagar vi lite pastasallad. När man är på hög höjd så är det svårt att koka. Så vi har bett personalen på hotellet vi bodde i natt att koka pastan innan. Vi har ju inga kylskåp. Ingen riktig stans att förvara maten i skafferi och så. Utan vi har sådana här backar. Just den här backen är för grönsaker. Den är tom nu. Men vi har flera likadana som vi fyller med is när vi har till exempel köttvaror eller ost eller andra saker som man behöver kyla. Viktigast av allt är ju desinfektionsmedel. Väldigt lätt att få magsjuka på sådana här ställen. Det är vår bästa vän. Så att innan, sen när maten är färdig så ställer vi upp det här och ropar varsågoda. Och innan man börjar ta maten så spritar man alltid händerna. Här, just nu är det lite tomt här i grytförrådet, men vi har de här lite större grytorna. Sen har vi stora stekpannor som vi använder när vi steker lite kött och grönsaker och kanske ägg till frukost och lite sånt. Det är så här vi lagar mat på rosa bussarna.